Väldigt beundransvärd, för chefredaktören för Mariefreds tidning, Anna Löfving, stod inte ut med att se människor behöva tigga på gatorna i Mariefred. Så hon bestämde sig för att göra någonting åt det, och nu har alla fått jobb. Välkommen hit, Anna, säger vi, och säger också till gamman Marianne som är här med oss den här kvällen och som bara pratar engelska. Welcome. I just said that you're one of the people that Anna actually helped. And you're also helping Anna with some translation every now and then. Yes. Du, Anna, ska vi börja hos dig? Mm. Var föds den här idén från början? Jag tror att idén den föddes väl någonstans när vi bara konstaterade i Mariefred också, som på alla andra ställen, att det plötsligt satt tiggare utanför affärerna. Mm. Och det är ungefär ett år sedan som de kom första gången till Mariefred. Och självklart hade vi sett människor sitta och tigga i storstäderna tidigare. Och det är ju inte värre i en liten stad än i en storstad. Men det blir mer påtagligt på något sätt hemma vid våra små butiker. Mm. Så vi började och prata med dem. Det är ju inte bara jag utan några stycken i den här gruppen i Mariefred. Som började prata med dem som satt och tiggde, som sagt. Vi fick hjälp med översättning från början med en kille i Mariefred som kunde lite rumänska. Och frågade vilka de var och om de ville sitta där eller om de inte heller ville göra någonting annat. För att tjäna mer pengar och få lite större värdighet. Mm. För ett år sedan ungefär började det i liten skala. Sen har jag då turen att arbeta med den här tidningen. Så det blev naturligt att folk kom in till mig och frågade om vi inte skulle skriva... Jag kunde göra reportage i tidningen och det startades en loppmarknad tillsammans med församlingshemmet i Mariefred. Mycket pengar kom in där. Mm. Så att jag följde utvecklingen i Mariefred från början egentligen då för ett år sedan. Men du har också rest ner till Rumänien. Mm. Vad fick du se där? Ja, anledningen till att jag fick möjligheten att åka ner är en pingstpastor i Strängnäs. Mariefred är en del av Strängnäs kommun och han och hans familj hade bestämt att de skulle åka ner till byn Krovo som ligger utanför Bukarest. Och där så gott som alla romer som tigger i Strängnäs kommun kommer ifrån. Och de hade förra vintern så fick de bo i pingstkyrkan hemma i Strängnäs, så att Fredrik som han heter hade lärt känna det här gänget lite bättre och bestämde att de skulle åka ner, som sagt. Och då fick jag och min dotter Klara möjlighet att följa med. Och då fick vi ju verkligen se med egna ögon hur vansinnigt hemskt de har det, de här människorna. Och anledningen till att de är här i Sverige, långt ifrån sina barn och gamla släktingar och tigger. Och inte för att jag har sagt så många gånger, jag trodde aldrig någonsin någonting annat än att de har fruktansvärda förhållanden där hemma. Annars hade de ju inte kommit hit och levt som de gör. Men det var ändå väldigt intressant att se med egna ögon och få ta egna bilder och intervjua dem på plats där nere. Och så berätta sen i tidningen hemma för Mariefredsborna om hur det ser ut i verkligheten. Inte långt ifrån oss alls. Hur kom ni igång med jobben och hur löste ni allt det praktiska? Vi började prata med några av dem som vi kände igen där nere när vi kom ner till Krovo. Så var det en familj speciellt som vi hade sett hemma i Mariefred och i Strängnäs tigga. Och vi började speciellt att prata med dem via en tolk också då, som vi hade med oss där nere. Och förstod vilken situation de levde i. Hade systern till mannen i den familjen hade just dött och alla hennes barn hade fått flytta över till det här paret istället. Så de hade inte bara alla sina egna barn utan dubbelt så många plötsligt. Och de bor i princip i ett enda rum eller två rum med alla de här barnen och de äldre släktingarna. Och då började jag prata med kvinnan i den familjen och så sa jag att om det är så att ni kommer tillbaka igen, jag visste ju redan då att de åker fram och tillbaka hela tiden, så ska jag försöka att hjälpa er till någonting bättre än att tigga. Och då gick det bara en liten stund så var de tillbaka i Mariefred. Det hade de ju planerat ändå. Det är ju så det går till. De åker ner och lämnar de pengarna de har tiggt ihop och sen tillbaka upp igen. Så när de kom till Mariefred och stod på trappan till redaktionen så kände jag ju att nu har vi sagt detta och nu måste vi försöka hjälpa till på det lilla sätt vi kan ändå. Mm. Och var började ni någonstans? Då hade jag skrivit en del i tidningen som sagt att det var ju flera Mariefredsbor som hade hört av till mig och frågat om de också kunde hjälpa till och vad kan man göra. Det hade vi känt redan från början att det fanns ett väldigt intresse. Det tror jag att det finns på väldigt många håll i Sverige. Man undrar vad kan man göra och hur kan jag göra det. Så vi bildade en liten grupp av några entusiaster där från första början och så startade vi en Facebookgrupp. För det är ju det enklaste sättet. Tidningen är ju väldigt bra att ha haft också att skriva i naturligtvis. Men det går ju snabbt med Facebook. Så där skapar vi en grupp som heter Jobb till EU-migranter i Mariefred. Och idag så har vi några hundra medlemmar i den här gruppen.
Och där får man då anmäla sitt intresse för att ge dem arbete, den här gruppen. För det var ju det de ville ha naturligtvis. Mm. Dels för att, som vi kände direkt, få en större värdighet och slippa sitta ner och tigga och underlägsna oss andra. Istället stå upp på sina ben och få arbeta precis som vi andra gör. Eller sälja saker. Det har utvecklats till det också, att de producerar saker som de säljer hemma i Mariefred. Mm. Och ganska snabbt då, vi tog ju reda på vilka regler och lagar som gäller här också. Vad man får ge personer i form av lön innan man måste betala skatt och arbetsgivaravgifter och så här. Så vi informerar ju den här gruppen, alla då, så att det ska gå lagligt och riktigt till. Och sen var det snabbt igång efter det. Så pass stort intresse fanns det då i Mariefred för det här. Mm. Marianne, what do you say about the thing that Anna and the people in Mariefred has done? Yes, I think it's a good idea, this project. For me and for people Romania and come in Mariefred and working. Yes, it's very good. Mm. Yes. What has it meant for you? Has it been important for you to actually be able to work? Yes, of course it's very important for me in the working. Yes. Vad jobbar? Jag ser att du har lite rekvisita med dig som är här på bordet. Ja. Är det exempel på? Nej, det huvudsakliga arbetet är ju enklare sysselsättningar som trädgårdsarbete. De hjälper till hela den här säsongen när det har varit sommar och tidig höst här, så har de varit utomhus mestadels och arbetat i trädgården som sagt. Eller inomhus och hjälpt till med städa i garage och rensa garderober och gå ut med hundar. Och enklare sysselsättningar är det ju ändå frågan om. Sånt där som man själv känner att man borde göra men inte hinner och som man behöver hjälp med. Det är den biten och det är det de helst vill och det som försiggår allra mest. Men sen så har vi också det vi har med oss här, det är det som vi har hjälpt dem också till att sälja. De står fortfarande, de dagarna de inte har arbeten så är de utanför ICA-butiken och Coop i Mariefred och på andra ställen och har ett trädgårdsbord och stolar med sig. Så istället för att sitta på marken då, så sitter de på stolar eller står upp och så säljer de. Den här perioden också nu när det har varit bär i skogen så har de plockat mycket blåbär och lingon och svamp nu och så här också. Så vi hjälpt dem att göra saft och sylt, inte jag direkt men några andra i den här gruppen. Och så har de fått sälja det och ta förtjänsten såklart själva. Och sen nu efter när den säsongen tog slut så är det några som har hjälpt dem att baka istället och så får de sälja det. Och det har blivit ett väldigt engagemang kring detta i Mariefred, det har det verkligen. Mm. Så nästan varje dag kan jag säga så kommer det in nya människor på redaktionen som ligger väldigt centralt också vid torget precis i Mariefred. Och lämnar saker och vill bidra på ett eller annat sätt. Loppmarknader har vi kört vid vissa tillfällen, det är populärt bland folk att lämna prylar som de vet då kan säljas och komma till användning pengarna sen. Mm. Men det finns tanter eller sådana som de stickar socker och virkar grytlappar och så får gänget här sälja det vidare och ta pengarna istället för att tigga. Is it an easier way of life now, do you think? Yes, it's a little bit better now. Yeah. In the first time. Yeah. Yes. How has the response been from the people who live in Mariefred? You can repeat and not understand. No. Ska vi ta det med dig istället, Anna? Vad har responsen varit? Jag tycker att det roliga är att responsen blir mycket bättre och bättre hela tiden. För det var inte självklart från början det här projektet. Det var det verkligen inte. Vi fick ju många personer som ifrågasatte allt det här också. Ska de verkligen vara här överhuvudtaget? Och hjälp till hemma istället, det är ju den ständiga diskussionen som vi ju också gör. Vi har ju projekt och samarbete med Krovo själv, byn där nere och organisationer som jobbar där och så här. Men det var många negativa röster i början också, folk som undrade. Men det har ändrats väldigt mycket så att nu kan nästan uteslutande är det positivt, inte helt hållet. Men det är överväldigande, är väldigt positivt i alla fall. Och folk känner dem nu, vet vilka de är. Många har ju anlitat dem hemma och vet vad de heter och det är en väldigt trevlig stämning kring. Tusen tack. Väldigt inspirerande att du kom hit och berättade.